Vardubingarna. Är det Joel Björkman som får den bästa starten? Den är riktigt tajt, rakt fram gick det för någon där. Så var det Vardubing möjligtvis. I rätt ordning, och det är vem då som går till ledningen? Jämn start, problem för Robert Eriksson. Det är fyra bilar, väldigt, väldigt tajt när de försvinner en kort tid som är. Får den bästa starten, flyger fram i den vita lillbubblan. Se om man kan hålla i det här också. Det blir en fantastisk vann och sista fall i
alla fall. Vi ska försöka ta upp på en... Det är Jensan som får en drömstart. En kanonstart på Jensan. Cederberg då på insidan. Kommer att komma ut som två eller vänster. Detta också, för han kommer på insidan på allt. Och så kommer Vigren. Vigren kommer i en jättefart tillbaka. Det är...